Det här är Svea kanal, ledaren. Mitt namn är Magnus Stenlund. Vi talar ofta om hur vänstervriden, hur globalistanpassad, klimathysterisk och vaccinvänlig MSM är. Men när jag läser rubrikerna i en tidning som Göteborgsposten slås jag framför allt av hur totalt ointressant och närmast pinsamt lokalt allt man skriver om faktiskt är. Här är Hisingens nya mataffär. SD besöker Göteborgs moské. Göteborg, förare smet från bilkrock. Borås, bråk på återvinningsstation. Avfall slängdes i fel containrar. Jenny Nordberg frågar sig vad som är svenskt för Lars Trädgård. Och på apoteket Hjärtat får barn nu komma in för hudvård. Visst omfattar rapporteringen även någon enstaka internationell nyhet, men då får man scrolla långt nedåt i flödet. Regeringens besked om kärnvapen på svensk mark får samsas med en snyftig som Elin, vars värld rasade samman när katten försvann. Resten av nyhetsrapporteringen avhandlar hockey och andra sporthändelser. Jag säger inte att det lokala, lite feel good och medkännande i de små frågorna saknar intresse. Men man undrar ju om göteborgarna själva valt att behandlas med en klapp på axeln och bett om att slippa veta någonting verkligt väsentligt alls. Eller om det är chefredaktören som valt detta åt dem. Kan det vara så att man väljer bort dåliga nyheter mest eftersom om man faktiskt skulle skriva om dem så skulle man bli tvungna att frisera sanningen? Eller indikerar frånvaron av nyhetstäckning istället att tiden för lögner snart är över och att man vill lägga en tid mellan vad man sagt förut och de hårdsmälta faktum man snart kommer tvingas presentera? Att ena dagen från den andra först rapportera om nya framgångar för Zelensky tillsammans med belåtna svenska regeringsföreträdare som berättar om de senaste 8 miljarderna vi skänkt till honom. Och sen om hur ukrainska styrkor masters deserterar i brist på ammunition. Det skulle ju kräva en förklarande ledarkommentar. Sådana är man helt enkelt inte mäktig. I den enda aktuella ledaren med internationellt fokus som jag kan hitta så riktar man istället blicken framåt när det gäller Israels bekymmer. Ja, det är just detta som är vinkeln. En journalist med det avslöjande efternamnet Silberstein förklarar efter att ha inlett med att försäkra att Israel är en välutvecklad västlig demokrati. Något omotiverat. Att denna demokrati snart kommer att bli tvungen att försvara sig även mot Hezbollah. Att man angrips med omfattande raketanfall som föranlett evakuering av 80 000 israeler i de norra gränstrakterna. Det kan nämligen inte vara hållbart i längden, säger Silberstein. Som vill påminna alla läsare att hålla detta i minne när Israel väl slår tillbaka. Det skulle ju vara det absolut sista Israel vill, men skulle det ändå ske så måste omvärlden ha förståelse så att inte, citat, kritiken i omvärlden blir lika onyanserad och verklighetsfrånvänd som den under kriget mot Hamas i Gaza. En TT-nyhet hinner precis ramla in medan jag läser som kompletterar ledaren. Här säger man att Netanyahu talat till de amerikanska republikanerna i kongressen. Och en av dessa kommenterar, eller summerar kan man väl säga, med att vi sa det till honom att Israel har all rätt att försvara sig och att det är precis det de fortsätter att göra. Det känns nästan lite befriande att även göteborgarna är medvetna om vad som pågår i Israel och inte bara vad som händer på Hisingen.
även om TT inte lyckades finna någon Israel-kritisk republikan att intervjua och även om hela parodin på rapportering går ut på att moraliskt stötta ett pågående folkmord och kanske ännu ett på gång. För om det är så här det ser ut i Göteborg så kan man ju undra hur resten av landsort Sverige är försörjd med nyheter. Känner man till att Sverige slutit avtal med USA som med rätta är polisanmält som landsförräderi? Känner man ens till vad avtalet gäller? Vet man att vi är med i NATO nu? Bryr man sig ens? Ukraina nämns inte med ett ord i GP vad jag kan se. Och det förhållandet ligger förstås väl i linje med min hypotes om att man för närvarande förbereder en övergång från hyllande av framgångar till skyllande av förluster på ukrainska värnpliktiga och på alla dumma Trump-lojalister som vägrar sända mer vapen och pengar. Men det allt överskuggande intrycket är alltså ändå att GP, som ju ändå vill låtsas stå till höger och därför bara kan promota en del av alla befängda woke-idéer, har problem att hitta på något vettigt att säga. Att man tvingats bli ett fabelmagasin som gör allt man kan för att undvika nyhetsrapportering. Detta intryck förstärks ytterligare med bristen på ekonominyheter. Här är, förutom det oundvikliga beskedet från Fed om oförändrad styrränta, det är ett Göteborgsföretag som utropas till vinnare på börsen. Men den nyheten är borta dagen därpå. Det mest otäcka när det gäller just ekonomin är att man inte kommer mycket längre i analysen av att följa svenskans näringslivsdel. Eller för den delen DI, som faktiskt är allra värst. Här fyller man tidningen med affärsnask om vad den eller den gör eller gjort och skamlöst pushande för olika så kallade analysföretags köprekommendationer. Här blir avsaknaden av en kunnig makroanalys, en insiktsfull bedömning av varför börsen, guldet, räntorna och valutorna rör sig som de gör, fullkomligt skriande. Det går ofta en hel vecka innan något av vikt kommenteras av någon av DIs krönikörer. Och det som sägs är i bästa fall banalt, i sämsta fall ren desinformation. Kanske beror detta på att ekonomin är det mest svårstyrda i den värld som vårt etablissemang försöker bestämma allt vad vi ska tro och tycka om. Det är här allmänhetens förtroende måste vara grundmurat för att inte allt ska gå käpprätt åt helvete. När man som minst planerat det. När guldet återigen nu stack iväg igår och bröt igenom $2,200 per ounce vallen till en ny rekordnivå, så är det ingen som vill berätta varför på det. Det nämns inte överhuvudtaget. Medan aktiekurserna stiger såväl på OMX som i New York, så ökar dock antalet konkurser också. Så vem som vill kan lägga ihop 2 + 2 alldeles själv. Min egen förtjusning över att få rätt på någon punkt är måttlig, för jag har bara ett halvt sådant rätt. Det går fortfarande bra att följa Larry Finks och DIs rekommendationer, även om Bitcoin just för tillfället har slutat stiga. På ytan ser det precis så lugnt och städat ut som det vill få oss att tro och känna. Jag rekommenderar dock alla att undvika att försjunka i dagdrömmeri och eskapism tillsammans med Göteborgs-Posten. Och att istället fortsätta hålla ögonen på just guldindex som uppvisar sådan styrka att det nu förefaller omöjligt att få ner det igen. Det blir allt svårare att hålla masken bakom börs Potemkin-kulissen. Tack.